Look at this. Now even two more elevators will disappear. There's some old junk. I think the button panels are inside there. Two elevators out. Two elevators still in service. Have an elevator. Floor. This elevator was broken since November. See on the report sign. October 25th, that elevator broke. Där ska vi. Vad ska ni göra? Jag ska ta grönt. Va? Så jag tycker den här linjen. Ja, då har vi i alla fall hamnat på fel ingång i alla fall. Jag kan visa det rätt. Ja, bra det. Man åka upp, va? Ja, då får du gå en bit. Jag trodde man skulle kunna åka med hissen till grönt, men det verkar inte så. Ja, men du hamnade visst i fel.